Han har inte ens börjat köra än, va? Nej. Han bara, fan. Ah, shit. Han sitter så jävla fast. Ja, nu är det helt kört. Jag tycker det känns på det. Nej. Det där går inte bra. Får gräva loss den. Gräva en väg. Ja, lyfta. Ja, just det, precis. Går ingen vidare. Vad sa du? Går ingen vidare, kan man säga.